Okej, nu är det så här. Jag kan trolla. Och jag känner av med min magiska kraft att det är en ande i den här flaskan. Nu släpper vi lös den. Anden. Anden. April, april! Så det här var egentligen bara en klassisk kemidemonstration med hjälp av väteperoxid och kaliumpermanganat. Det jag gjorde helt enkelt var att jag hällde upp lite kaliumpermanganat i ett sånt här litet toalettpapper. Jag knöt sen fast den med ett snöre i en boll, hällde i väteperoxid i den där flaskan med den här tratten, sänkte ner den och sen la jag på den här tomaten som kork och sen klippte jag av snöret och sen hade jag täckt för här så det inte gick att se vad som hände där inne. När jag tog bort den här, då så föll kaliumpermanganatet ner i väteperoxiden. De här två kemikalierna reagerar med varandra. Väteperoxid, det är H2O2. Och det här är en 12% lösning av väteperoxid. Så väteperoxid, det är H2O2 som jag sa. Vilket innebär att det faktiskt är vatten och syre. Så två väteperoxidmolekyler blir två vattenmolekyler och en syremolekyl. Och det här frigör också en del värme. Vattnet här inne, det blir väldigt varmt, så man kan se att det kommer ut vattenånga ur det. Och det är syrgasen som bildas som trycker ut det här. Så, det här var alltså mitt lilla aprilskämt för er. Hoppas ni tyckte det här var kul. Då får ni gärna gilla videon. Skriv också gärna en kommentar om vad ni trodde hände när ni inte såg det. Vi hörs nästa gång.